Sen kan starta med 12 göra sig beredd och 13. 12 är Peder, 13 är Araya och 14 är Axa. Okej, start nummer 11. Elinor Edström. Och det har varit de diskare. Kan vi få domare kolla hur vi ska göra med referenstiden? Domaren är redan Veronica, ursäkta. Veronica Backe kommer nu här. Springande mot fältet. Ja, vi har fastställt referenstiden till 54. Okej, tack för det Veronica. Då ska jag start nummer 12, Maria Fondenus och Peder från Kristad Bruksklubb. Vi har Känningen Press, felfri, så har vi